Vilken är för lag i man är? Det kan ni, heter det Skuregatan. Böka här man har, böka här. Böka här till dig. Jätte vad jag gör för att det är. Hallå kväll. Hallå kväll. Tack tja. Lagtja. Nu är vi ner på KA, det är hot dog. Ja. Ja. Ni bara sitter här, ni bara sitter här. Vad är det? Den där. Jag kommer att gamla du. Ja, boka KA. Hot dog. Den är mala. Mala är kocka munnen. Vad har du för medicin? Ja, långa vägen. Det är första gången. Hej, Sebastian. Hej. I'm lonely today. One had to clear level. Clear it. Yeah, I'm bara för att kalla alla. Lägg av där då. Jag har inte gjort det.
Jag hinner inte ens välja min saliva. Så. Jag vill inte säga att jag är här. Absolut. Dags för mat. Grilla. Ja. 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 Ja.
No bro. La belia. No bendi bara vi. Har att vara liksom du lappe. För att ha vara. Boa, tänk alla vara. Ja, men nu när jag med bara. Oj, jag kollar. Kolla, jag tror att jag har kallat. Okej. Jag tycker att
Grillfest det här. Det är en riktig grillfest. Hur gör man det? Man grillar musik. Riktig kött. Vad har musik då? Musik på riktigt. Ja, hehe. Du får dricka ur dig. Du får kolla ur dig. Jag dricker, ja. Dricker. Jag menar, you've all one have to have to go in. It's sweet of aid. You're all one. Men det var kikar. Ja, nu. Nu går det. Det är kiwa. Han är Oli, Jesus är Oli. Ja. Jag tror man lägger den nu. Nu går det, och tittar nu går det. Kunna se Guds oändliga makt och förstå att han verkligen är Gud. Man kan inte se hans egenskaper, men man kan förstå dem genom att titta på allt han har skapat. Och nu är vi ute i skogen, vi kan titta ut nu och verkligen se att Gud har skapat allt detta. Som vi ser. Låt oss få känna din kärlek på riktigt och se att du är verkligen.